Så du tar vattnet så här då har du tänkt, eller hur ska du göra? Ja, men vad har du för kula? Så man ska fylla med vatten, vad är det? Den är i ekan. Va? Den är i ekan. Var? Den är i ekan. Vad är det då? Ja, det behöver man göra. Han bara smajar också. Så vill jag ha det, gör det. Sånt får du vara. Sånt. Jag vet inte, man blir inte klass. Vissa gör man inte klass. Tack snälla. Vaklar och en snabb. Det är det nu är snett. Ja, nice. Det är väldigt fort. Det var en sån grej. Ja. Ja, det är faktiskt bra. Jag kliver det här i vatten. Jag kan fixa det. Ja, vi fixar det. Jag fixar det. Jag stod här och sa till mig mamma. Fixa det då. Ja, jag fick fråga runt där inne för jag var rädd att det skulle sitta några grillor här ut på dig. Vad är det för något? Affirmationskort. 33 inspirerande affirmationer som lyfter din dag. Lyfta igenom din dag. Ja. Jättefina. Så ska man sätta dem i den här Annars var jag rädd att du skulle få någonting som skulle sätta grillor här på dig. Men där är bara positiva grejer. Ja, bra Mattias. Ja, men alltså skulle hon få något sånt som... för vad fan ställer sig? Ja, jag vet ju. Tusen, tack. Sen ska jag visa fiktigt med Stoffa. Men det kommer de också. Alltså, till något annat. Till något annat. Ja.
Tack snälla. Jag rekommenderar att du sitter ner på golvet. Vilket jobb jag hade med denna. Vad sa jag, Ida? Vad har du varit? Är du trött här? Mattias, kan inte du komma ut? För jag vill veta en sak. Här ska bara kolla vad Sandra har öppnat paket. Okej då. Ja. Det är så bra. Okay.